Välkommen till ett spännande samtal om köttets framtid. Vilket hållbart kött ska du konsumera i framtiden? Håkon Skan, gastronomiska samtal har bjudit in ett antal väldigt spännande personer. Ska vi säga makthavare för att samtala om hur vi ska äta vilket kött och hur vi ska äta kött i framtiden. Vi kommer prata här nu i 40 minuter. Följ oss gärna, lyssna, reagera sen på mail och på Facebook och så. Välkommen och följ oss. Jag börjar med att säga välkommen Martin. Brunnit för den här frågan ganska mycket under lång tid. Krav på kött. Jag ser att vi ska ställa krav på en transparens. Veta var det kommer ifrån, men också kräva kunskap. Och kunskap är ganska många led om kött. Det är otroligt viktigt. Också för att kunden eller konsumenten ska kunna ha rätt förutsättningar för att fatta rätt beslut och förstå konsekvensen av sina beslut. Och det gäller allt från industri till konsument eller skola etc. Hållbart kött. Jag tycker att man ska ställa krav på att hållbart kött i större utsträckning ska komma från lantbruk som använder platsens resurser i större omfattning än vad man gör idag. Och inte då köper in produkter från all världens hörn som avelsmaterial, utsäde, konstgödsel, diesel, maskiner och så vidare. Även personal faktiskt. För jag tror att det är det som är ett hållbart lantbruk, eller åtminstone formar jordbruket mer åt ett mer hållbart håll. Och det tycker jag är viktigt. Jag tror också man ska ställa krav på att man ska integrera växtodlingen och djurhållningen så att säga. Och inte fortsätta med den här specialiseringen vi har, för den har gett oss ett antal olika problem. Inte minst på miljöområdet. Och man ska samspela med djuren också. Ställa krav på det. Utnyttja deras naturliga beteende. Men kor gillar att beta, det är bra för den biologiska mångfalden, det öppna landskapet då, för att lagra kol i betesmarker. Och grisar och höns tycker de har böka och sprätta. Tack. Det är bra. Hållbart kött för mig, det är när vi tar hänsyn till både mark och miljö. Både mark och natur verkar i symbios, där vi får en ökad biologisk mångfald. Och precis som Angelin säger också, med en ökad kolbindning i marken också. Där vi får ett mer cirkulärt kretslopp också. Som vi kanske inte bara får ifrån endast växtproducerande gårdar. Utan vi behöver en symbios i det hela. Oberoende om det nu är nötkreatur, gris eller kyckling som man föder upp då. Kött har ju tidigare varit ett sätt att man ska få i sig protein och vad som man behöver, och då har man kanske inte riktigt funderat på hur det är producerat. Men jag tänker nu när vi har ett ganska stort utbud av olika sorters proteinkällor, både animaliska och icke-animaliska, så får man tänka på att det måste vara något mervärde förutom att det är protein. Och det kan handla om ett mervärde i form av biologisk mångfald, eller att det är en del av att säkerställa ett kretslopp, eller att det är etiskt producerat, att det är ett klimatsmart proteinmedel. Så att det är någonting som ligger utöver att man får det näringsmedlet och proteinet. Tack! Min inställning till det här med hållbart kött, det är mycket av det ni har sagt, det är ju stämmer ju. Det jag skulle vilja föra in, det är att vi även bör föra in den sociala aspekten för lantbrukaren och producenten som allt för ofta glöms av. Hållbart kött för oss på ICA. Jag måste säga att jag ansluter mig väldigt mycket till vad Kristina säger här. Just det här med kretsloppsjordbruk som jag tror att vi behöver fundera väldigt mycket på och komma tillbaka till. Där djuren är en naturlig del av ett framtida jordbruk. Oerhört viktigt. Sen har vi inlett då en slags proteinresa där vi jobbar för att lära människor att äta kanske lite på annat sätt än jättestora biffar. Det kanske är små biffar, men med andra tillbehör. Och det är sådana saker som jag tycker är viktigt. Lära konsumenterna idag.
Tack! Första rundan här. Jag har skrivit upp några ord där. Transparens, integrerad produktion, växter och djur. Hänsyn, cirkulärt jordbruk, kretslopp. Att djuren ska vara naturlig del i ett hållbart odlingssystem. Att vi behöver få med att köttet måste vara klimatsmart. Det kött vi äter och att vi behöver fundera också över den sociala aspekten. Och då förstår jag, du pratar om att vara producent på landsbygden utav mat. Men det var jag har, det, tycker ni att det räcker som kravlista på den framtida köttet? Ska vi liksom, vad behöver vi lägga till? Vad ska vi lägga ifrån? Är ni överens om det här? Det känns som en inte alltför radikalt eller uppseendeväckande slutsats som ni har fört fram. Det är ju väldigt radikalt om man tänker på vad vi sa faktiskt. Det är ju liksom ett helt annat jordbruk vi ser framför oss då. Jag tänkte på det som du sa. Att, jag förstår verkligen att det är supertufft för er bönder. För ni har liksom en massa, det står en massa människor med önskelister på er så att säga. Men det är klart att man måste skapa förutsättningar för er att kunna. Ska vi ha ett hållbart kött? Ja, vad menar vi med det? Och sen måste man skapa förutsättningarna för att man ska kunna föda upp djur på det viset. Det måste ju vara självklart. Man jobbade här i köket. Vi kunde åka till en bonde, prata, titta, så ta med djuret nästan till slakteriet. Men vi stycka så här. Och så kunde, för att anpassa det till våran verksamhet här. Det var väldigt kul, men det gick väldigt fort i den utvecklingen. Vad det byggde på var att vi snackade med varandra liksom face to face, och det gick väldigt fort i det. Jag kan uppleva, och som jag märkt när man jobbar i en större organisation också, att mycket av den där energin försvinner. Men att den utvecklingen, förmågan att utveckla någonting också, till att kanske titta på djur, ja, så här tycker vi traditionellt. Ja, men det finns massa fler saker här som är intressanta. Det börjar hända lite grejer nu på marknaden, men man styckar på ett annat sätt och nya styckdelar. Det är också med utnyttjande graden på djuret, att man äter hela delen från nose to tail till exempel. Så vi är inte alltid gör i Sverige. Kristina? Nej, men du ställer frågan ifall det räcker med det vi har lyft. Mm. Och jag tänker, det är lite grann i olika... Alltså, dels så finns det ju grundkrav, samhällskrav som man kan ställa, men sen så gör ju konsumenter olika värderingar i vad som är viktigt för mig i hållbar protein eller hållbart kött. Och det finns ju vissa grundkrav ändå från politikens sida, att vi har till exempel ambitiösa mål när det gäller att vi ska minska vår klimatpåverkan. Det sätter ju ramar för hur produktionen ska gå till. Vi har miljömål kopplat till ett rikt odlingslandskap, och vi har minskad påverkan från kväve och fosfor. Det sätter ju också ramar, så att någonstans så finns det ju politiska ramar som visst kan skrivas till som går åt en riktning. Men sen så är det ju lite grann upp till konsumenten också att bestämma, tycker jag att etiken är jätteviktig, jag vill av princip inte äta kött, ja men då väljer jag att äta något annat protein istället för kött. Men så att, där tror jag att man får liksom sätta konsumentkrav. Det är väl egentligen det som är klangbotten till vårt samtal här, att konsumenterna har börjat välja. Vilket djurslag, vilken produktion idag uppfyller de här kraven bäst? Just nu, vad kan vi säga, vi förutsätter att all djurhållning ska gå åt det hållet. Men vilket uppfyller bäst just nu de här kraven vi ska ställa på framtida köttet? Vad kan vi välja, vad ska vi flytta handen till?